Run. Oh my god, snodde jag precis min syrras bil. Ni undrar bara, vilka håller ens på med? Det är så här att jag fick precis reda på att det biltvättar helgen. Och som den norrlänningen jag är så känner jag att jag var tvungen att delta. I samarbete med Svenskt Vatten så har jag fått en utmaning. Och det är hur mycket hinner jag med på en biltvätt. Anledningen till denna helg också är för att stoppa fultvätten. Och fultvätten är allting som görs på gatan eller hemma. För då rinner gifterna ut i vattendragen skör. Vilket gör det basically 1000 gånger mer miljövänligt att göra i biltvätten. Anyways, nu kör vi den här utmaningen. Let's go! Då är vi klar hörni! Fan vad smidigt! Nu utmanar jag er hur mycket ni hinner göra. Lägg upp era utmaningar och hashtagga biltvättartiden så kommer jag gå in och kika ifall ni lyckas bättre än mig. Bye!